Hej killevippen på er alla där ute i cyberrymden. Jag tänkte att den här morgonen ska jag prata lite om olika folkgruppers bekymmer i coronatider. För det är olika folkgrupper som menar att de har det hårdast, kanske. Jag såg en artikel igår i SVT:s nyhetsrapportering Aktuellt. Och den handlade om hemlösa. De menade att de hade det svårast. Eller åtminstone mycket svårare än vanligt. Och naturligtvis, alltså att vara hemlös, det är väl självklart att det är svårt och hårt. Hemlöshet, det är ett hårt liv, självklart. Självklart. Och naturligtvis bör samhället, staten, göra vad den kan för att hjälpa hemlösa ut ur det här livet. Och då menar jag inte skjuta skallen av dem, om det var någon som trodde det. Nej, jag menar ut ur det hårda livet till ett bättre liv. Men då måste de ju vilja hjälpa sig själva också. Man kan ha blivit hemlös och fortsätta vara det av olika orsaker. Det kan vara så att man helt enkelt har fått sparken eller något och allt har blivit svårare och svårare och till slut så har man stått där utan hem. Sådana människor skulle staten kunna hjälpa lite lättare kanske än vissa andra hemlösa. Man skulle kunna vara mentalt sjuk och att det är därför man är hemlös. Det är nog inte så lätt att hjälpa dem, kanske såvida inte både de själva och samhället kommer på den här mentala sjukdomen och vad man kan göra åt den. Till exempel om de får rätt medicin och börjar äta den och får det lättare på det viset, va? Men det finns andra sorters hemlösa också. Och den sorten var det som var med i Aktuellts artikel igår. Hur gjorde de för att leva som hemlösa? Ja, de tiggde pengar helt enkelt på bussar och tåg och allt möjligt. Men vad skulle de ha de här pengarna till? Ja, det sa journalisten lite svepande så här att bland annat skulle de där pengarna räcka till de droger de var i beroende av. Ah, det var ju ett bekymmer förstås. Droger, såvida det inte rör sig om medicin helt enkelt, är inte nyttiga. Så ger man pengar till tiggare så kan det hända att man egentligen inte hjälper dem utan tvärtom trycker ner dem under vattenytan. Det kan vara så. Och nu är det så att olika människor sätter värde i olika saker. Och
en del sätter värde i ett hem. Andra sätter mer värde i att knarka. Och är det så kanske det är därför de är hemlösa. Då hjälper man dem inte genom att ge dem pengar. De kanske betraktar det som att man hjälper dem. Men i själva verket gör man inte det. Och så länge de fortsätter knarka så kommer de fortsätta vara hemlösa. Och då är det inte så konstigt om de har det här hårda livet. Eftersom det är knarkandet som är det viktigaste för dem. Så att då kan ju varken snälla människor som ger dem lite pengar eller för den delen staten eller samhället kan inte hjälpa dem så länge de själva inte betraktar det som hjälp att komma ut ur knarkandet. Utan när de ser det som hjälp att kunna fortsätta knarka, ja, då är det den hjälpen de vill ha. Och då kommer de inte ut ur det hårda livet. Så det är det, det var det jag tänkte på när jag såg SVT där. Att de här människorna som ville tigga pengar för de droger de var i beroende av. Mitt tips till dem. Sluta knarka. Det kanske inte är det liv ni vill ha, men det är ett inte lika hårt liv. Ni kanske inte kommer behöva vara hemlösa. Fundera på det. Det kanske inte känns lika roligt till en början. Det kanske aldrig kommer kännas lika roligt. Men det är ändå mitt tips. Sluta knarka.